uppgift 21 eller uppgift 22 i matte 2c. Vi ser två linjer här, kx plus 13 och sen vi har y är lika med x plus 1. Och de skulle skära varandra i första kvadranten. Det betyder att punkterna som de ska skära är hela tiden positiv. Alltså x är positiv och y är positiv i första kvadranten. Vi ska följa vad de säger och sen kan vi väl fortsätta som det är. Men jag skulle ta fram min skärm, en liten miniräknarskärm. När jag förberett lite så har vi x plus 1. Och nu ska vi testa när k är 0, så har jag k där är 0. Så har jag bara y är lika med 13. Så vi drar den. Ser ut sådär. Nu ska vi titta på g-solve. Jag kan kanske göra först större så att det är lättare för er att se. Där. G-solv där. Intersection. Så har vi y är lika med 13. X är lika med 12. Så det betyder om vi ska använda den här som är höjden. Alltså x är lika med 12. Den här. Och skillnaden mellan. Ska vi kunna. Draw en gång till. Skulle kunna visa skillnaden mellan den punkten och den punkten. Alltså 1 och 13 är 12. Så för att räkna arean på den. Vi kan skriva lite här. Så ser ni här. Så A. Arean. Inga pennor som vanligt. Arean. När k är lika med 0. Så har vi basen som är 12. Multiplicerar med höjden som är också 12. Ska ta fram en gång till. Den här är 12. Från 1 till 13 är 12. Och höjden är också 12. Dividerat med 2. Så har vi 144 dividerat med 2. Det är 172. Areaenheter. Ska vi följa den andra som de säger till oss. Nej, det blev inte. När area, när k är lika med negativ 1. Så om vi gör exit här då. Så har vi negativ 1, x plus 13. Draw där. Ni ser inte min. Så har jag där nu då. Skulle kunna göra den lite större. Zoom in också. Så om jag tittar på g-solv där och intersection F5 så har jag min höjd nu har ändrat men basen är fortfarande det är mellan 13 och 1 fortfarande. Så om jag ska räkna höjden som är 6 så har jag här basen är fortfarande 12 multiplicerar med 6 dividerar med 2 är lika med 12 gånger 3 är det 36 areaenheter. Arean när vi tredje punkten nu då. Så här, arean av den triangel som begränsas av linjerna kx plus 13 är lika med x plus 1 samt y-axeln är beroende på värdet på x. Skulle vi undersöka den så om jag kan kanske ta fram min skärm igen. Så beroende på x. Som jag ska kanske göra så här. Exit. Och sen dra igen. Den här. Jag ska ändra den andra. Exit. Men jag ska göra den att de är likadan. Alltså de har samma. Då har jag en parallell. Den kommer aldrig att träffas. Men om jag ändrar så att det blir mindre än 1 den här k-värde då.
Så går jag tillbaka igen. Graf. Exit. Jag ska ändra den till exempel 0,9. Mindre än 1 i alla fall. Därför jag kan inte gå över än 1. Så tar jag zoom. Och sen vi ska göra det mindre nu. Därför att det är den som vi behöver nu. Allt. Så hoppas jag att vi kan hitta redan. G-sold där nu då. G-sold. Intersection. Så har jag höjden på den är 120. Så skriver jag fortfarande här. Arean. När K är lika med 0,9. Så har jag 12 multiplicerat med 120. Dividerat med 2. Så får jag nästan lika som den där K är lika med 0. 2, inte 1. Så har jag 720. Arean-enheter. Det är bara 10 gånger större. Så om det är 72, det är 120. Ska vi prova en till? Kanske. Innan vi säger vad vi kan se. Vi ändrar så att den här blir 0,8 till exempel. 0,8. Så draw igen då. Och så gesold. Root. And intersection. Så har vi 60. Så ändrar det till 60. Vår höjd är 60. Så när k är lika med 0,8. Så har vi 12 multiplicerat med 60. Dividerat med 2. Så exakt samma som där uppe också. Så har vi 360, förlåt, arean-enheter. Ska vi titta nu då? Och en gång till. Area när k kanske är lika med 0,5. Tittar vi. Jag ska ta fram skärmen. Där. Så ändrar jag. 0,5 säger jag ju. Så gesold på den. Intersection. Så har vi 24. Så har vi 24. Så har vi 12. Multiplicerar med 24. Dividerar med 2. Vad får vi då? 12. Det blir 144. Area-enheter. 12 gånger 12 blir det. Okej, vad ser vi? Om man tittar på den här nu då. Den här som vi fick här. Därför det måste vara den här jätteviktigt. Därför vi började med den. Så jag ser lite pattern på den. Så om jag säger 72. 72 dividerat med 720. Som jag fick då. Så jag har. Noll komma ett. Om jag tar den här. 72 dividerat med 36. Så får jag 2. Om jag tittar på den här. 72 dividerat med 360. Så får jag 0,2. Hoppas jag. Får jag det. En femtedel. Jag ska titta. Meny. 72 dividerat med 360. Det är 0,2. Och 72 dividerat med 144. Det är 0,5. Så allting här ger oss några värde. 144 är lika med 0,5. Tänk på den nu att 0,9 där, k är 0,9, är det min max är 1 ju. K är, ja, måste vara mindre än 1 till oändlighet ju.
den som vi så till det blir ja, raka, rak. Då blir annor, linjen blir rak. Om man tar n minus 0,9 så får jag 0,1. Den där 0,1 där, det är exakt samma som jag fick där i den här. Alltså där. Så 1,08 är lika med 0,2. Där jag fick där också. Så 1,05. En minus 0,5 så får jag 0,5. Så fick jag där också. Och sen en minus negativ 1 så fick jag 2. Som vi fick där. Så det betyder om det här är k. Den är k. Det min area hela tiden. Börjar jag med 72 som vi har gjort där från första början. Dividerat med n minus k. Så får jag area direkt. Då behöver jag inte göra det krångel med min räknare som jag har gjort innan. Så till exempel nu, om vi tittar på, om jag kan bara berätta nu då. Så har vi 72 dividerat med n minus negativ 1. Då fick jag 36. Så 72 dividerat med ja, n minus 0,99. Därför det är fortfarande mindre än 1. Så får jag 7200. Så det blir mycket, mycket större då. Ja, det var den som de ville att vi skulle leta efter.